3326 eller 4227. Vad säger den? Daghemmet, blå klockan, ska göra en bussutflykt till ett badhus i grannkommunen. Man har två bussbolag att välja mellan, Annas bussar och Åkes utflyktsresor. Skriv en formell för kostnaden att åka med Annas bussar om antalet deltagare är X. Så för Annas bussar så har vi kostnaden är lika med grunduppgift eller fasta kostnader och sen 25 kronor per person. B. Ser B. Vilket bussbolag kan man välja om antalet deltagare är 26? Jag skulle vilja enhetspriset är 1600 kronor beroende av antal resenärer. Okej. Så om det är 26 då, kostnaden när det är 26 stycken. 26. Så har vi 25 gånger 20 är 500. 25 multiplicerar med 20 är 500. Sen 25 multiplicerar med 6 är 150. Det blir 650. Så har vi 800 därmed 650. Så har vi 1450 kronor. Jag skulle välja inte Åkes i alla fall. Det är alldeles för dyrt. Jag skulle välja Annas buss. Bussar. Okej. Okay. C. Finns det C? Hur många deltagare ska det vara för att kostnaden för de två bussbolagen ska bli densamma? Alltså de ska vara Annas bussar. Annas bussar skulle samma som Åkes utflyktsresor. Så Annas bussar är 800. Här där är med 25x. Och Åkes är 1600. Vi löser den här ekvationen. Vi subtraherar båda led med 800. Då har vi 25x är lika med 800. Då dividerar vi båda led med 5. Så har vi x är lika med 80 dividerat med 25 menar det ju. Om vi förkortar med 5 först. Så har vi 80 dividerat med 5 är 8 och sen 30. 160 dividerat med 5. 5 där. 16. Vi har 16, det blir 15. Nej, 3. 3. 32 stycken. Det vill säga de är lika när det är 32 stycken. Mindre än det, då är det Annas som är billigare. Större än 32, då är det Åkes som är billigare. Som ni ser här så börjar man med 800 och sen blir det dyrare och dyrare. Så i 32 där, i den punkten, har vi 32 då, 32 stycken. Så börjar det, de är lika och sen efter det blir det dyrare att åka Annas buss. Om man vill se den på i grafform då.